www.whatisuppowergamer.se. What is up, Anders Sandberg? Ja, men god dag, min eminenta kollega Joakim. Ser Öberg. Du vad det här är? Ja, jag ser att det är Heroes of Might and Magic 3 HD. Känner du igen den här musiken? Känner du igen den här menyn? Kan du det här spelet, kanske? Ja, jag vill tro att jag lagt ner några timmar. HD-texturer. Ja, ja, HD-texturer inom parentes. Det är texturer, absolut. Men grafiken. Men titta på elden på svärdet här. Ja, jag ser. Ska du komma igång? Ska vi köra kampanj eller ska vi ta en single scenario? Kampanjen finns ju med här. Vilket är trevligt. Men ska ju sägas till alla, men när vi ändå liksom pratar information. Visst, hade de strul med Armageddon's Blade och Shadow of... Som det är nu, Shadow, ja. Kanske kommer framtiden. Precis, men vi har liksom originalkampanjerna här. Ligger här som ni ser. Men jag tror vi kör ett custom game för att visa vad det här är. För att för folk som inte har fattat ännu, så är det här Heroes of Might and Magic 3 på Steam. Det är ju så coolt, för det här är ju en perfekt appetizer inför Heroes of Might and Magic 7 som släpps i år senare, ja. Precis. Men som sagt, HD Edition of Heroes of Might and Magic 3 släpps till Steam för PC. Och till tablet devices faktiskt också, iOS och Android. Men det här är versionen som vi testar, som ska släppas på Steam nu i slutet av januari här, precis. Precis, och jag menar att det släpps via Steam är ju egentligen, jag ska inte nödvändigtvis säga att grafiken är amazeballs. Nej. För det är liksom, det är Heroes 3. Men bara det faktum att det finns tillgängligt på Steam och att du kan köra multiplayer tack vare Steam, alltså det är... Och att det finns på Steam, det kommer liksom, det kommer göra att folk får återuppleva den här gamla pärlan. Och för er som inte har spelat Heroes of Might and Magic eller inte är insatta i den här spelserien, så är Heroes of Might and Magic 3 den perfekta starten. Jag fick Fortress här, det är bra, jag gillar, det är en stad, jag gillar. jag gillar den som fan. Ja, det är Hydrorna. Ja. Hydrer, Gorgons, Wyverns, etc, etc. Man har lärt sig det här nu vid ett tag. Jag kommer spela ganska aggressivt eftersom det här är en snabbtitt. Gör du så för all del, för det, bara det där draget var ju helt fel. Nej. Varför? Nej. Jo. Du börjar alltid första veckan med att bygga upp så du får capital. Capital ska du ha efter första veckan. Nej. Jag spelar aggressivt. Jag kör early expansion. Jag spelar aggressivt, utforskar snabbare än vad du hinner göra om du gör så. Ta det lugnt. Nej. Du bara köper en secondary hero. Det ska jag också göra. Som explorar. Och så har du en main hero. Precis. Och sen så ostygg. Kan är bra. Han har basic sorcery. Det är bra, för det är bra tid. Släng ihop dem bara. Så. Men ja, okej. Okay. Om vi get down to the Jesus. Ja, HD edition. Det ser exakt likadant ut, men det är precis som vi nämnde innan, det är såklart mycket skarpa texturer, och det kommer vi se ute i worldmappen också. Jo, och sen ska jag säga så också, det har ju nu också support för en HD-skärm. Eller, ja, widescreen edition. Precis, widescreen var det egentligen. Så du kan ja. Det ser bättre ut på en widescreen-skärm, och det är där de uppdaterade texturerna kommer spela in som mest. Liksom. Att nu ser det inte helt jävla stretchat ut när du försöker köra din nya widescreen-skärm som du inte hade för 15 år sedan när du har spelat. Precis. Men så, precis som du säger, Anders, jag tycker också att det största värdet, för att som sagt, det är inte att det ser liksom helt otroligt ut, utan det största värdet är att vi kan ha spelet på Steam, för att vad som var ett problem med det här spelet för 15 år sedan var ju online-multiplayer. Som var icke-existerande. Man var tvungen att sätta upp jävla piratservrar för att kunna spela här mot varandra över nätet. Det behövs inte mer, för att nu finns det en... Det ligger på Steam, och de har implementerat en multiplayer-lobby. Det här kommer ut. Exakt, de har implementerat en multiplayer-lobby. Så man kan samköra sig, precis. Ja, exakt. Och jag menar, det var inte igår jag satte mig ner med detta. Men med det sagt, hela Heroes-serien kan mycket väl vara den strategispelserie som jag har lagt ner mest timmar på i hela mitt liv. Och ja, nu får han first strike, så du får räkna med att någon sviker där. Nej, nu är han död.
Så det ni ser här nu, det är pretty much it. Men det är liksom fantastiskt i hur enkelt det är. För att fan vad folk har bett om det här. Att skit, utveckla nya jävla Heroes-spel. Ge oss Heroes 3 med multiplayer. Mm. Nu har det hänt. Ja, ja, alltså det här, som du säger, på den tiden för 15 år sedan. Jag menar, då var det ju, eller det är väl till och med mer än 15 år sedan. Vad snackar vi? När kom den här pärlan egentligen? Ja, jag vet inte. 90, I check. Jag tror det är 98 skulle jag tro. 97, 98 måste. Jag tycker att det här spelet som vi sitter här och spelar just nu. Vi fortsätter. Nu gör vi lite cowboy-style. Jag tycker att det här är bland de bästa strategitlarna alltså världen någonsin har sett. Ja, jag håller med dig till 100%. Det spelet är så jävla fulländat på så många sätt inom strategi och inom bashantering och resurshantering och ja. Och balans. Balans mellan de olika borgarna. Visst, ja, verkligen. Vi som är erfarna, vi och kan spela, vi vet vilka borgar som är de mer effektiva och mer kraftfulla. Men vad gör det också för att alla har lite sin egen charm? Alla är unika och utmärker sig på sitt eget sätt. Och det släpptes 99. 99, okej. Okay. Ja, det är 16 år då. Mm, precis. Och för 16 år sedan, då var ju det här the real deal, shit. När man gick hem till kompisar, satte sig ner och så var man tvungen att dela på en dataskärm. Ja, för att spela varannan turn. Man spelar varannan turn. Om man spelar mot varandra så fick man titta bort så man inte såg kompisens tur. Så ni ungdomar som tittar nu, alltså ni fattar inte hur stort det här var när det begav sig. Det här var the game. Det var the shit bland strategifansen. Och det precis som Anders sa, liksom, den här skärmen i att man delade en skärm men man spelade ändå mot varandra när man spelade sina turns. Så att man, som du sa, man var tvungen att vända sig bort eller till och med gå ut ur rummet medan den andra gjorde sin turn för att man inte skulle få fuska. Precis. Skärmigt. Mycket. Sen fanns det ju vissa maps också där man faktiskt samarbetade mot datorn och då var det lugnt. Då kunde man liksom bara sitta och plotta tillsammans. Det nästan, precis, det var nästan mandatory då. Ja, ja, absolut. Men på samma sätt, det kanske har gått 15 år sedan många av er som tittar nu spelade det här. Så att jag ska försöka hålla en liten, en uppdaterad kurs i hur man kommer in i Heroes igen här. Det som du gjorde precis där, du började uppgradera Town Hall. Ja, Town Hall är sedan City Hall och sen Capital. Det är liksom din income. När du uppgraderar ditt fort, då ökar du antalet enheter som kommer in i början av varje vecka. För du får nya enheter som kommer veckovis. Mm. Och sen köper man dessa då för dina resurser. De bästa kreaturen, de kostar lite extra resurser utöver det faktiska guldet att inhandla. Så som du säger, det är mycket, mycket, mycket resurshantering för att alla strukturer, alla byggnader i din borg kostar också olika typer av resurser och alla har givetvis olika effekter. Det är liksom så, ska du vara en warmonger och satsa på att liksom bygga upp dina trupper väldigt tidigt, eller ska du satsa på att få en stabil ekonomi, eller ska du satsa på magi, för sånt finns också. Jag menar, spelet heter ändå Heroes of Might and Magic. Som ni ser här i striderna så far så spelar jag ganska defensivt, och det har med att göra att mina bågskyttar som attackerar där just är det viktigaste och starkaste unitsen i min armé som det är just nu. Väldigt starka så här tidigt i spelet. Och de fienderna jag har mött i strider hittills har ingen av dem har varit ranged units, utan det har varit close quarters fighters. Så vad det gör är att jag behöver egentligen bara ställa upp mina bågskyttar och vänta på att de ska komma till mig, för att de måste ta sig hela vägen fram mot mig för att slåss. Men jag kan bara stå och vänta på dem och skjuta på dem med pilar så länge. Så att jag behöver inte avancera mina andra units, utan jag ställer upp mina andra krigare runt mina bågskyttar och skyddar dem bara och låter dem göra jobbet. Exakt. Precis som du säger, det är taktik. Jag gillar att spela så här. Jag gillar att spela aggressivt och inte som andra säger, utan börja med att bygga upp min ekonomi. Utan jag satsar istället på att bygga upp starka mer tidigt så jag kan ge mig ut och samla in. Du såg honom. Jag skiter nog i honom. Det här är inte min slåss heroes, utan den här gubben. Nej, men fortfarande, du vill ju väl inte att den ska åka på däng bara för dig. Men den gubben jag traskar runt med här nere har knappt någon armé med sig, utan han är bara till för att gå runt och samla upp saker. Så jag städar upp kartan med den här, min main hero som jag slåss med, och låter den andra bara gå runt och samla upp allting, så effektiviserar jag mina turns. Jag kan ta och
mycket och så här, det är snart ny vecka. Det märks att vi har tänket. Det märks att vi har rutin. Vi liksom, shit, efter att ha spenderat x antal 100 plus timmar i det här spelet, då kommer man verkligen in i en rytm liksom på hur man ska göra. Och det är så kul också, för att man, alltså även fast man kanske har rutin, vet exakt alla trupper, man har koll på när man ska jämföra arméer och styrkor, sin egen mot en annan hero eller en annan creature dwelling, så blir det ändå någon faktor där som är på slump, på chans. Alltså det är så här, varje game är ju unikt. Nu kommer det viktiga. Ja, uppgraderingar, ja, för dina skyttar. Mina bogskyttar är absolut viktigaste jag har just nu. De jag kommer satsa på. Ja, några till. Och det är ett klokt val. Det är ett jätteklokt val. Så, nu kommer jag kunna sticka ut lite skada. Börja med att ta den här artefakten, tänkte jag. Ja, alltså den är ju bara bra ifall du har fire magic. Nej, det är inte det den gör. Jo, det är det den gör. Den gör att du får, din fire damage blir 50% bättre. Nej, är du säker? Ja, ganska säker. Men du får gärna ta den, du får gärna ta den. Jag har ingen magi, men... Vi ska, precis, nu testar vi mitt minne. Det finns ju också... Jag får med att den där var den där bla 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 of swiftness. Som... Ja, vi den där, vi den där kulan kommer inte göra att du springer snabbare. Nej, att mina trupper blir snabbare. Vi märker. Ja, vi märker. Återigen, inga range units här. Men de hade däremot en uppgraderad basilisk bland de där. Den som gick fram där först nu. Precis, men den kommer du ju bara hacka ner först. Ja, jag tror att det är lugnt faktiskt. Men jag låter mina units skydda mina bågskyttar. Och sen så kan jag go to work. Nice. Det är lugnt. Ja, det är. Det där var den enda som är uppgraderad. De andra är lite svagare. Excellent. Då är det typ GG. Ja, nu är det bara hugga ner dem. Så att här, att satsa på sina bågskyttar tidigt i spelet kan ge väldigt, väldigt stor effekt. Mm, helt klart. Sen är det ju så roligt när det finns typ bästa gubbar som är skyttar. Till exempel titaner. Ja, range-gubbar, helt klart en fördel, det håller jag med dig om. De mycket effektiva, gör sitt jobb. Aj, där blev jag till sten. Basiliskeffekter, det är så här, många av alla spelets alla monster har egna specialeffekter. Basilisk, som sagt, kan petrify, alltså göra dina trupper till sten. Vilket är, nu ska vi se om du hade rätt här. Orb of Temp... Nej, jag hade inte råd med. Du måste, men du får ju högerklicka på den så ser du vad den gör bara. Jaha, men det kan man ju bara göra när jag har köpt den. Nej. Nej. Android Guards. Okay, jag har bara en jävla unit. Ja, precis som Anders sa, specialeffekter är någonting som är ganska... Om man tittar på den staden jag spelar här, Fortress. Så styrkan med Fortress är att i stort sett varenda sorts unit som den staden kan producera har en egen specialeffekt. Mm. Från och med Dragonflies och vidare upp i styrkorna på trupper så har alla en specialeffekt som de kan aktivera under strid. Vilket gör det till väldigt intressanta units att slåss med, tycker jag. Jag måste ju inskjuta med att min favoriteffekt, jag ska inte nödvändigtvis säga favorittrupp, men effekt är de uppgraderade Gorgons. Mm. De är helt sinnessjuka. De kan, i sin attack som de gör, så kan de döda en gubbe. Bara sådär. Nej, vänta lite, det var ännu bättre. De halverar. Var det de som halverade? Nej. De kan få en garanterad kill, vilket är jättebra om man slåss mot mindre arméer med starkare units. Precis. Typ Black Dragons. Ja, exakt. Ja, det finns självklart drakar i det här spelet. Mycket drakar. Det är ju bland de roligaste gubbarna. Jag ska säga så att många olika borgars bästa gubbar är faktiskt drakar av någon typ. Ja, alltså det här spelet, specifikt striderna, är ju väldigt mycket schack. Nu jävlar ska jag ta mig an datorns arméer, tänkte jag, för att han har tagit sig lite väl långt in på mina ägor. Det här är mitt land. Fiska upp honom. Oj. Ja, striderna fungerar väldigt mycket som ett schackspel, kan man säga. Ja, det är ett schackspel med förmågor som man måste... Hey!
ta till hänsyn. Ja, ja. Nu är ju min andra lilla hjälte här rätt körd, för som ni ser så kommer det inte att gå åt mitt håll. Du åker på fett med dig. Jag kan lika gärna retirera, för om du retirerar innan du blir besegrad så kan du senare rekrytera din hjälte igen genom en tavern i din stad. Så yes, går man inte miste om all XP som man har samlat ihop på dem. Oj, de nej, där, de där gick gärna få slåss mot varandra. De där var ifall det skulle vara så att du hamnar i det värsta scenariot och du har en fet armé med din main hero och du möter någonting som är helt oövervinnligt, så finns det faktiskt vissa lägen du kan göra surrender. Då får du betala en nettsumma baserat på din armés styrka, och så får du överleva med armén också. Så kan du, precis som du sa innan, köpa upp den i borgen. P-tips. Alltså, nu ska vi se, jag försöker minnas. Hur många borgar finns det? Är det 6? Nej, det är fler än så, tror jag. Jag tror att det kan vara I original. 8 i originalet, och sen så la de till en i en av expansionerna. Ja, de la till Conflux. Exakt. Sen vet jag att det fanns privatgjorda moddar av ryssar, för att det var balanserat. Det här var väldigt stort i Ryssland, spelet. Och det finns en rysk privat mod av spelet där de liksom gjorde en egen fanmade expansion till spelet. Som också innehöll en ny ras som fick ganska bra mottagande faktiskt. Mm-hmm. Ja, det finns jättebra mottagande. Sen finns det ju liksom vissa brutna taktiker. Till exempel om du tidigt börjar satsa på Earth Magic och bemästra den, så finns det en magi i Earth Magic som heter Town Portal. Om du har expert Earth Magic och Town Portal, så kommer du aldrig någonsin förlora en borg. Typ. Ja, du måste fortfarande ha en bättre armén för att kunna försvara. Ja, absolut. Det måste du. Men vad Anders Sandberg syftar på att du kan hoppa mellan dina baser, så du kan alltid se till att placera din armé på rätt ställe. Men sen gäller det att du fortfarande har kraft nog att spöa fienderna som kommer också. Kolla lite här nu, för mitt minne är så dåligt. 9 borgar totalt finns det att välja mellan. Den 9:e då är Conflux, som var expansionen. Sen har vi, du spelar ju Fortress. Sen har vi även Stronghold, som är barbarer. Vi har Dungeon, som är, vad ska man säga, grottbaserade monster och warlocks. Det är mycket mörka magier där och mörka monster. Och på tal om mörkt, Necropolis är, du slåss med odöda trupper. Inferno, det är precis vad det låter som, det är helvetets liknande bestar. The Tower, det är typ, vad ska man säga, magiker. Magiska varelser, ja. Magiska varelser, och mycket, vad ska man säga, de symboliserar ordning och struktur. Rampart, det är skogsvarelserna, det är de som är i symbios med naturen. Och sist men inte minst så har vi Castle, och det är då de humanoida trupperna. Det är de som är typ riddare. Mänskliga riddare. Och alla har ju sina pros and cons. Expansionerna till spelet, som det fanns 2 stycken officiella av, finns ju inte som det är i dagsläget på till Steam-versionen. Jag vet inte om det är någonting som de kommer implementera i framtiden, men som det är nu vid release så får man nöja sig med originalspelet, med originalspelets kampanjer och originalspelets kartor. Och bara det är ju ganska mycket, för jag tror att det är så mycket som 50 skirmish-mapper, och sen så är det så mycket som 7 olika kampanjer. Ja, jag tror att det är det. Ja, 7 olika kampanjer och 50 skirmish-kartor. Så jag menar, det är ett brett utbud innan du har hunnit gå igenom allt vad Heroes 3 har att erbjuda. Bara kampanjerna kommer ta er över 100 timmar, tveklöst. Men som sagt, det går liksom inte att överhypa värdet i att kunna spela, kunna plocka upp Heroes 3 igen, ha det i sin Steam-katalog och när som helst kunna spela online multiplayer med eller mot sina vänner. Mm. Vilket är det riktigt, riktigt stora värdet i den här utgåvan som vi sitter med just nu.
Ja, det är liksom Steam har gjort Heroes of Might and Magic 3 aktuellt igen. Verkligen. Och det är liksom det är 16 år sedan. Men som du säger, det här är verkligen ett av världens bästa strategispel som någonsin har producerats. Så det här är... Ja, precis. Och jag är inte dum för, alltså, det är rätt uppenbart att det här gör dem för att hype upp releasen av Heroes of Might and Magic 7. Exakt. Senare i år. Men ja. Jag vet inte, jag kommer nog stanna med det här. Ja, alltså jag kommer spela det här. Jag har spelat alla. Så jag kommer givetvis spela 7:an. Men det här kommer sno många av mina timmar nu i dagsläget. Det är jag ju fullt medveten om. Alltså det är lätt att säga att ett spel för 15 år sedan liksom tillhör världseliten. Och då kan ju många yngre lyssnare som inte har upplevt det här tänka, ja men det här gör ju de för att det är liksom, det här säger de för att det är liksom nostalgi, det här är liksom bara så här. Men det är inte bara våran barndom. Nej, det är inte bara nostalgi, utan vi kan liksom säga for a fact att det här står sig även idag baserat på strategiska termer, baserat jo, det menar, det finns att det är ett strategispel som det finns en anledning till varför vi fortfarande spelar här, även fast det finns liksom 4 spel efter det här i serien, eller 3 spel åtminstone i dagsläget. Precis. Alltså rent innehållsmässigt, rent liksom det strategiska värdet och gameplayen tycker jag att det här är det bästa i serien. Så att det är klart att det är en enorm dos nostalgi. Men det var bara en ren slump att vi hade det bästa spelet redan år 99 liksom. Exakt. Och det är viktigt att alla som tittar förstår detta. Ja, så jag tror inte, det är inget krav på att man skulle ha spelat det här för 15 år sedan för att tycka att det här är kul nu. Utan så länge man tycker det är kul med strategiska titlar så kommer man älska det här för att det är ett helt ylle strategiliv. Mm. Där är vi helt överens. Jag hoppas kunna showcasea lite framgångar här. Så långt som vi hinner i en snabb. Ja, precis. Det är ändå en snabb tid. Men, vi kan liksom inte sitta och köra hela. Jag tror jag ska ge mig in och slåss här nu nämligen. Så nu har jag lite nya spells till mitt förfogande. Man måste hem och besöka Mage-gilden emellan. Han ser mer större än din. Men jag är smart, jag kan tänka. Och jag har 45 starka bågskyttar. Jag måste gå fram för att han har en mage där uppe som kommer stå och skjuta på mig om jag inte... Ja, nu måste jag gå runt. Det var bra att han blev sten, men det var lite fel ställe. Och jag måste bli av med där nagasen, alltså. Fy fan. Mina Dragonflies har en ganska bra ability som jag hoppas ska aktivera. Nej. Nope. Mina Dragonflies har en ability som heter Weakness som gör att när de attackerar en unit så kan dens attackstyrka halveras i 2. Och jag hade hoppats på att det skulle ske på hans nagas där. För då hade jag fått ett övertag. Alltså, no offense, men du är kört. Shh, jag har det här. Kolla nu. Problemet är att när jag har en unit sådär nära min bågskytt som det var i det här läget, då tvingas han att skifta till close combat och kan inte skjuta längre. Och jag har hans nagas nu. Snälla, bli sten. Nej. Görsklod. Nej, kolla, shield. Hans gremling sånt ens kommer inte fram än. Och det är 88 stycken. Då kommer banka shiten. De är jättesvaga. Kolla, nu dog. Banka shiten ur dina gubbar. Joakim får pisk. Ja, här ser ni hur det kan gå till. Det är inte alltid ett... Inget lätt spel nödvändigtvis. För er som är nya och känner att en sån här förlust är orättvis, det finns en autosave-funktion. Ja, det gör det faktiskt. Men det är ju inte hardcore, använder den. Nej, men jag bara säger att det är inte, jag tycker inte det är rättvist för nykomlingar att bli straffade liksom. Så det finns såna funktioner. It's the name of the game. Titta, jag tar min förlust ganska bra. Jag gråter inte. Nej. Men du har en ny vecka imorgon. Du har extremt dålig inkom. Du kommer inte kunna köpa upp hela din armé. Ja, hur ska du nu försvara dig? Jag väntar tills jag råder att köpa en ny hero. Och sen så knallar jag ut i basen. Och medans vi gör det så skiftar jag fokus från att jag just hade ett fantastiskt stort nederlag. Och hypar inför att det här spelet kommer bli redo på Steam. Jag tror att det är nu den 29 januari. Ja, det är korrekt. Helt korrekt. Så imorgon, om ni tittar på den här videon idag när den släpps, så kommer spelet att släppas på Steam. Så vänta inte. In på Steam och skaffa hem det här
förra de två förra decenniernas bästa jävla strategititel i din Steam-dator. Nu! Powergamer.se.